nu är på kanalen. Kan du flytta lite mer så kanske jag kan sitta där? Ditåt. Dit tänker jag. Inte ditåt. Nej, där sitter jag. Jag tänkte sitta här annars. Nej, okej. Nej, okej. Nej. Det här är lite casting couch. Nej, torken. Är det nu jag tror om trean eller? Nej. Ser man rätt upp i... Nej, det gör man inte. Fan vad fint. Det är ju första gången någon ser. Jag brukar ju ofta sitta så här och så ser man rätt upp i... Klockrent. Ja, jag kommer ju sitta så här under matchens gång. Och nu sitter jag och äter. Just det, de brukar vara så nyfikna av vad du äter. Ska vi bara inte säga det? Ja, vi säger inte. Nej. Det här måste vi lyssna. Alltså, första gången jag hörde hans röst, alltså fy fan vad jag garvar. Ja, det är helt sjukt stämma. Nu trippar Mio iväg som en fe. Tingeling, tingeling. Fan, det var inte idag jag var här, känns det som. Det är en reaktionsvideo, det måste ha varit flera månader sedan. Det var ju Norrköping-Hammarby senast. Var det så? Det var så. Oj då. Då drog vi med kvarten kvar. Precis innan... Visst fan. Precis när Bayern gjorde 2-1. Just det. Var det då vi reagerade på Djurgården Mjällby innan, eller? Nej. Jo. Men det var ju flera frågor. Det var det senaste gången. Men det var inte en video, det var en livestream. Just det. Så det här första videon på tal, så att hej. Just det, hej, välkomna, gilla. Ja, hoppas att ni har saknat mig. Nu är det ju dags för episka mötet, Stockholmsderbyt mellan de största rivalerna. Bayerns största rival i alla fall. Vad tror du om den här matchen egentligen? Ja, jag tror att Bayern kommer äta upp dem fullständigt om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att det blir 4-1. Har du sett när jag tippar? Nej, jag har faktiskt inte sett det. Jag tycker också 4-1. Ja, men det känns bara så. Och så ser jag väl Johansson själv, så är väl 2 mål. Rabbe hattrick. Just det sa jag. Rabbe hattrick. Nej, det tror jag inte. Jag tror Basso Torre gör... Men jag tror Basso gör 3 ass. Jag tror att Johansson själv gör 2 mål. Besara gör 1 mål. Och vem kan hoppa in? Gul gör mål. Oh, Dennis Gul gör mål på inhopp. Dennis Gul. Och sen BP:s mål är även Sportsway hoppar in. Liam Tavildaran. Alfons Lohake är ett jävla bra namn alltså. Ja just det. Nu börjar matchen. Alltså bara för båda här sitter och tror att Bayern ska köra över så får ni inte känsla av, kan inte BP skrälla? Ja, jag hoppas det ju det såklart. Mm. Ja, nej, jag ska... Det hade varit bra för Bayern på ett sätt. Kommer ner lite. Ja, man kommer det på jorden igen. Ja, fan alltså, man sitter vi tror. Saker. Vi ska få i sig i något derby framöver. Inte av oss då, utan tänker mer på er andra. Ja. Eller BP. Eller BP. Eller BP. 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 Något som jag blir lite ledsen är att Paja Pitschka inte startar. För det är ett av de bästa namnen i hela världen. Pitschka heter han. Så får man inte heta. Pitschka till mater. Pitschka till mater. Hammarby Bayern. Hammarby Bayern. Jag ber om ursäkt till alla. Jag tror att Pitschka till mater, det är väl jugoslaviska, va? Bosniska, serbiska. Ja. Så att ber om ursäkt till alla som förstod vad jag sa precis. Det var inte riktat mot er. Kakosi, hör jag säga lite trevligare sagt. Kan jag säga dobre vecce? Dobre vecce. Dobre vecce. Är det idag? Har jag något dumt? Nej, VEF! VEF! Fan, är Dennis Kollander från start? Klädval av närmare. Vart startade Kollander? Ja, det stämmer alldeles utmärkt. Mm. Jag tror de klarar sig 17 minuter. Oj då, det här är snyggt. Där, ja, det är mål. Det är mål. Det är mål. Vad fan har hänt med honom? Jag var så här nära på fantasy. Där jag tog in Karlsson snart. Johan Karlsson? I Kalmar? Nej. Tar man in Kalmar-spelare blir man dum med. Per Karlsson? Marcus. Ja, jag är såklart. Just det. Jag valde han istället för Pinnis. Ja, han kan ha mål också, man vet inte. Ja, det var ett jävla skit det här. Ja, är den här jävla mittbena. Så var det så tycker jag om honom. Det här är ett tryggt anfall faktiskt, det får man ju säga. Ja. Det är också skräckförsvarsspel får man ju säga. Ja, nej. Det är inte bra. Det är inte bra. Det är inte bra. Ruggigt mål. Sebastian är fri! Sebastian! Ja! Bland de mäktigaste ögonblicken jag någonsin upplevt. Och jag gillar inte sånt. Otrolig räddning. Det är lite... Det är nästan den här på den. Nej, inte, inte den. Nej. Nej. Det här var ju kul, Johan. Bra start på derbyt. Ja, men Jebenti! Han måste få göra en tabbe den där. Ah, gör det! Han är dum i huvudet! Han är offside! Van är han! Van är han! Van är han! Van är han! Oh, tryck dit han då! Köp han, köp han! Alltså, derbytack! Ät upp hans! Skicka korsbandet på honom igen då. Nej, förlåt. Nej, ska... Nej inte lilla Kollander. Nej, inte Kollander. Vi gör inte det. Skicka det... en på Besara. Ja, jo, alltså, alltså. Bara liksom råkar hända så. Ja, inte med flit. Nej, det blir, det är ju taskigt.
Oh, han är rätt snabb. Ja, han är jävligt snabb alltså. Ja, han är det. Typ så här, om man jämför med Premier League, då är han typ i klass där. Ja, det är typ... Det kan bli så att vi bara reagerar på första halvlek. Ja, vi har en podd att spela in sen också. Vi har en podd, ja, också. Ja, men det kommer 2-0 också. Skjuter, ett jävla äckel. Så ja! Marcus. Löp nu då! Jävlar! Kom igen. 2-2. Nu går vi. Han är inte snabb. Victor Eriksson är inte... Nej, han är inte så. Men... Hörna! Det där löste jag ändå, tänker jag, bra. Men det här, vet du, fan vad han pysslar med. Ja, bra surr i kvotagsbåset nu. Mm. Titta! Och vad fan var långt bak han var? Ja, framförallt så är det väl en jävla märklig... De är ju otroligt offensiva. Om BP får lite liksom skärpa i kontingarna, då jävla blir det åka av. Det kan jag säga direkt. Det är något Olof måste fila på. Ja, verkligen. Fan, beter nu Olof. Och Andreas. Och framförallt Andreas. Mm. Här har de man, det är inte offside. Din. Mål. Ja! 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 Jag har problem med det här rörat. Det visste inte jag. Ja! Det där får vi klippa bort. Varför då? Vi kan inte sitta här som en AK-or och djurgårdare. Jo. Och göra oss... Nej, men det... Nej. Jo då. Det blir fel. Men vi lägger väl någon bild på... Ja, just det. Över bara. Vi gjorde något helt annat. Ja, där gjorde vi något helt annat. Det var vi kom fram till vad vi skulle prata om i podden idag. Så bara... Just det, vad är det här för mål? Det är väl... Det är Viktor. Ja, det är klart det. Och det är väldigt... monsterräddning. Ja, otroligt faktiskt. Det är ett mycket så jävla märkligt mål. Men herregud. Riktigt kiss. Alltså ska spela mål vad ja, just. Ja, jag har faktiskt sagt topp 3. Ja, han är bra. Jag skämtar lite. Det är lite av din specialitet. Ja, det är väldigt svårt att ta mig på allvar idag. Oj, det där är snyggt. Det här är snyggt. Det här är snyggt. Fan. Oj, äckligare inte. Ja, det där är bra. Nej, ja, det är otroligt. Är ja, det är otroligt. Bra start ändå. Ja, faktiskt väldigt bra start. Bra lite bra med lite kassa. Bra för matchen. Ja, bra för matchen. Bra för svensk fotboll. Ja, det är också. Ja, det är otroligt bra för svensk fotboll. Var det en annan Bergström försökte bygga upp i 3 år i Bayern? Försökte förbättra svensk fotboll. Nice. Just det. Sluta 11. Just det. Mm, det gick inte så bra. Nej, sluta. Just det. Det kan bli så att vi är på hela matchen. Så kan det faktiskt bli. Om det blir. Jag har inte bestämt oss än. Nej. Det beror på helt hur den här första halvleken ser ut. Ja, ja. Sluta. Ja, verkligen. Ja, kolla löpningarna. Du, jag vill inte vara där som är där, men om Nahi, eller vad säger jag, om Araba faktiskt springer ner mot första där, får han med sig försvararna ännu mer, då kan han lägga den på en bättre yta än bakom Nahir Besara. Ja. Du vet, när de här hittar någonting, alltså nu när Bayern är lite duktiga, jämfört med förra, alltså tidigare säsongen. Ja! Det är helt otroligt! Då så ska de hypa allting de gör, lite mer. Ja. Det gillar, jag gillar inte sånt. Ja, jag vet också att när Jonas och Irma hade en podd så fick de kritik för att de inte pratade tillräckligt mycket om Hammarby. Och sen dess så känns det som att hon har pratat lite för mycket om Hammarby. Mm. Så att Irma, skärp dig. De är alltså etta i poäng trots underläge. Jag fattar. Poäng. Vänt ett underläge. Det är poäng. Så är de bäst. De har gjort det 4 gånger. Eller så var det 6 poäng som är räddade efter underläge. Så tror jag att det är. Okay. Alltså jag har jobbat så jag är lite trött. Men jag klagar inte. Nej, alltså, det får man ju verkligen inte. Jag har ju faktiskt gått en promenad. Då. Ja, det gick är och pantade. Så att, jag... Det gjorde jag igår. Hur mycket pant hade du? 56 kronor. Ja, 44. Ja, exakt. Jag har ju lite mer pant till att börja med. Jag har en hel jävla sopsäck i... den har jag sett. Allgarderoben. Det är inget som jag vill dela med mig om. Nej, den är där av en anledning. Den visar du inte på första dejten. Nej, den då, jag vet inte om den går att öppna ens. Det är en sån här slide-dörr, jag tror inte att... Jag vågar inte öppna den riktigt. Nej, klart inte. Ja, det är klasser. Det är helt otroligt. Lite som att jag inte vill visa mitt kök för någon som är under 18. Att det är liksom så att de här bollarna är fan fina, speciellt med Valsi. Pratar du om dina egna nu eller? Jag går och fyller... Varför sa jag det? För jag har ju mycket vatten kvar. Jag fyller på min. Nej, fy fan. Nej. Du ska inte få leva med min munherpes inte. Nej, det vill jag inte. Jag har haft den en gång, det räcker. Det är ju sånt som inte går över, men det är absolut. Ja, absolut. Jag känner folk. Ja, det gör det. Men för fan, de har de här lilla studsarna. Hallå? Ja, visst inte vad jag ska säga. Åh, fan, nu fick jag lite stress. Jävlar, vad snyggt. Åh, den där lite för hård. Ja. Så flickan. Nej. Den var för hård. Nu vet du vad. Nu pratar vi om något annat. Ja. Klipp bort. Klipp bort.
Jag tyckte det släppar där. Nej, det är svårt. Fan, vad är det här? Dennis. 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 Anders och Mina gjorde en lösa problemvideo med Ben Mitkus. Det var första Anders och Mina video jag såg i år. Ja, det är för mig också. För den kände jag, den här vill jag se på riktigt. Mm, Ben är någon jag uppskattar människor som har gjort en förändring. Ja, sen vill jag inte titta på hans kanal för den är typ astråkig. Bra touch. Alltså han är ju otrolig. Nu får jag ta upp till mig. Ja, det är bra. In the box! What's in the box? Är han filmar? Nej, men varför är han? Vet du, det är så jävla för många har ju försökt med det sen han kom tillbaka. Han får ju aldrig frisparka på den här lägena längre. För de vet exakt vad han gör. Nu får ju jävla fan! Kolla Olof. Bra Olof. Han tar mycket inte presskonferenser, men jävlar under matchen. Har han en rumpa överhuvudtaget? Rumpa? Ja, det är som att han har tagit sina haremsbyxor och klippt av dem. Det är billigast jag någonsin har sett. Fy fan han är. Varför rör... Alltså, han rör ju ryggen. Men varför gör han det? Han vet ju fort. Det är dumt. Ja, men känner Nair en sån här? Ja, då är det klart. Ja, ja. Vad ska de varna Olof med, eller? Vad fan, ref? Vad fan, vem är det där ens? Jag vill byta domare! Byta domare, ja, vill jag göra! Nej, men... Ja, men fan, nu får jag ta det lugnt, Olof. Olof, du har ett lag och... Ja, ta det lugnt nu, Olof. Nej, det är bra. Spotta på honom. Spotta på honom. Spotta nog vad ni inte bär. Det var det hell dog. Jag hade kille gubben. Ja. Spotta på honom, dumma kär. Rasist. Jag är juder i dumma. Ja, jag är rasist nu. Ja, okej. Okay. Jag är juder i dumma kär. Jag är juder. Men du kan ju inte vara rasist. Så är det faktiskt. Det går inte. Ja, helt rätt. Men jag har en kompis som är halviranier. Min pappa är palestinier. Laila Bagge. Eller Anders Bagge. Nej, Anders Borg. Nej, min pappa Alexander Borg med det. Min pappa är halvpalestinier. Just det. Min pappa är halvpalestinier. Så då är det 25% om ens det. Alltså Bayern kom ut jävligt starkt. Ja, men efter BPS alltså, Vasic har varit obegripligt. Alltså... Men det är också han är helt ohotad. Oh my god. Det är helt okej faktiskt. Han gjorde det bra. Det ska jag säga. Alexander Bard har ju sagt att han får säga en ord för att han är har han tyckt det sagt. Det tycker jag är en mäktig logik. Han menar att han är en minoritet. Ja, just det, det är så han tänker. Exakt. Det var så. Jag försökte förklara det på något sätt. Men det gick ju inte riktigt. Nej, den här podden hade mig i 5 minuter. Just det. Jävla sjukt. Nu ljuger du om mig. Jag går härifrån. Hej då. Rastan och ja, N-ordet. För att det var en kille med rastafläter, en mörkhet kille och allt underbar. Och han med rastafläter var värsta jävla rapkungen. Ja. Rap battle. Och så sitter han. Här sitter vi. Alltså det är så sjukt sagt. Det är första han säger. Ja, det är det första han säger. Helt sant. Eller han sa inte det i på, men han sa bland det första du säger när du kommer in i studion är ja, här sitter vi. Och ja, det var inte inspelat. Nej, det var inte inspelat. Och så sa han att han var empatilös. Jag ska byta kameran på fri. Oj, oj, oj. Fan, jag behöver inte se matchen. Nej, alltså vilka jävla paja man har. Ja, helt otroligt. Bättre än Olofs. Ja, den är bättre än Olofs. Mål. Nät. Ja, han tror att han är lite tjong. Vad gulligt. Det är ett snyggt mål. Ett klassmål. Ja. Och ett. Ett mål. Och sen om man tar bort L från klass. Och lägger till ett T på slutet. Do the math allihopa. Prosit. Tack så jättemycket. Det hände ju något helt sjukt. Jag satt och spelade. Vi har en online-save med mina polare på FM. När jag spelade som Brentford och de är West Ham, Crystal Palace och Arsenal. Så mötte jag min polare, Crystal Palace. 24 minuter så hade han, min Kristoffer, som var Crystal Palace, hade haft 6 skott, 6 på mål. Efter 24 minuter. Det stod 6-0. Efter 24 minuter. Det är lite som Newcastle mot Tottenham. Ja. Jag tog nämligen upp det också. Då stod det 5-0 efter 21 minuter, tror jag. Och så bytte de ut Pape Matarsar mot Davinson Sanchez. Och så tog de ut Juris i halvtid. Ja, det måste vara... Nej. Det är mål. Vem är det som slår den här passen? Besara. Ja, den matchen slutade 6-4 i alla fall. Jag vände på steken. Någorlunda i alla fall. Jag gjorde det inte så pinsamt i slutet. Ja, det var kul. Men nu heter han ju Bosamana Touré och inte Bosamane Touré. Bra. Alltså, helt ärligt. Nu får de falla. Alltså, Johan, ge mig 5 försök att slå den här bollen. Jag slår fan 4 perfekt. Ja, jag tror alltså, helt ärligt. Och sen ska man tänka att det är Nahir Besara. Ja, men det är... Alltså, han ska göra den här bollen. Ja, det är, alltså, det är en bra passning. Liksom. Dåligt försvarsspel. Ja, det är ju horribelt.
det är faktiskt. Så att jag hör vad du säger. Men sen, han gör det ju fortfarande. Ja. Det ska man göra. Ja. Ja, det är helt otroligt vad duktig han är, Johan. Han slår det på ett när Nahir Besara, 33 år gammal, kört fotboll i fucking hela sitt liv. Är känd för att slå sina passningar. Det är också, det är helt otroligt att han slår den på ett. Ja, det är fantastiskt. Det är helt sanslöst. Vilken talang. Ja. Alltså, helt maka. Det är, jag blir också lika arg varje gång när man får en snett åt bakåtpassning. Mm. Och så säger de, ah, det är så kyligt att ta den med bredsidan. Vad ska han annars göra? Vad menar du? Ska man slicea den vrist upp på tredje etage? Eller? Alla som liksom har spelat fotboll på alltså, någorlunda nivå vet att man ska möta den med bredsidan. Nu kommer vi tillbaka till det. När Bayern nu är bra och de gör mål och det går fortfarande bra. Alltså, det är så mycket rövslickeri så jag blir ju ledsen. Ja. Det är samma nu med AIK. Alltså, jag kan inte med dra upp med AIK. AIKs defensiv nu är mycket bättre. En håll en nolla på 130 dagar. Mm. Det är ju man inte van vid att säga om AIK, så är det ju. Alltså grejen, när jag reagerar, det är typ, jag blir bara arg på de här kommentatorerna. Alltså. Det är alldeles för, det är för låg nivå ofta. Och säger Aro, ät! Klockrent. Nu åker nu. Vi. Snacka gubbar! Köft du stycke! Det kan bli så att vi bara är på första halvlek. Så kan det inte bli. Sen är ju själva så har jag ju skällt ut så att säga. Mm. Det där var bland annat sämsta. Det fattar jag någonstans. Det var halvt likt, men inte riktigt. Nej, verkligen inte. Skjut igen då, Besara. Alltså, det där är fint. Det där är riktigt. Det där är mer. Det där var faktiskt så äckla. Vad är det för? Gör något BPF. Men helvete! Vad är det för försvar? Men allvarligt talat. Fan, min farsa får ju bort den där bollen. För helvete. Det är på låg nivå! Det är alldeles för låg nivå! Hylla Besarat passning, ja, verkligen. Gör det. Men det gör vi inte det. Nu ska vi istället säga att de tvekar lite. Vadå tvek? Det är som att de inte vill. De vill inte ta bort bollen. Nej, ska vi spela in på nu? Kom igen, nu kör vi. Kan vi bara vara tysta och lyssna på de här äckliga? Ja, leder jag med två mål. 3-1. Alltså, ska det stå 3-1 den här matchen? BP har haft typ 6-7 liksom halvlägen i kontering. Ja. Alltså, hade de varit lite mer skärpta så hade de ju fan gjort mål för länge sedan. Bra! Bra. Alltså, alla mål kan man kritisera försvaret. Säg någon långsam. Radetinac hade gjort den där löpningen och gjort mål. Ja, alltså vi har haft sådana här spelare i alla tider. Jag har inte hört någon sån här lovord. Chilufya, Boetolaj. Du vet, alltså, det är samma där. Han är så här en ung talang. Då ska man bara sitta så här. Mm. Ja, men titta. Han kommer igen! Han är så stark i kroppen, han. Nu är det lite obehagligt, tycker jag. Nej, vänta. Nej, klipp bort. Det var bara att det där är inte ens rasistiskt att säga. Nej, men det allt kan vinklas till någonting. Ja, jag vet, Johan. Jag har jobbat i den här branschen länge. Jag måste bara säga, passen som sker av Besara här, tredje målet. Mycket bättre. Den är mycket bättre. Det är inte många allsvenskan som kan slå den där. Nej. Men första passen, den skulle som sagt jag kunna slå. Ja. Ja, det, alltså, när andra passen... Nej, vi hade inte gjort det, men du försökte... Ja, men det hade inte blivit lika bra. Jag ser, alltså, vi hade ju sett den. Alltså, vi hade gjort det. Vi hade ju försökt. Men Division 2, skicka upp Division 2-gubbe. Ja, han slår den där. Ja, 100%. Det finns folk i mitt lag som har slår. Men den tredje, nej. Den kan folk slå om man får... Alltså, passa han där. Ja. Men det är inte många som ser den där. Nej. Så det är mer imponerande. Jag vill bara säga det. För att de hyllar inte ens den här passen. De säger, ja. Nej, ja. Experter, så kallade. Experter. Bra, första touch i Rabi. Helt otroligt. Oj! Så du fint den där, eller? Ja. Passning! Fan vad bra han är ändå. Han var mycket, han spelade ju mycket mer, det var jättebra. Ja, alltså. Det är en otrolig passning. Det är inte offside, nej nej. Visa det pris. Han verkar inte vara jättearm, men jag tror det där såg inte så mycket det ut. Det var domaren. Det är på det berömda könshåret. Nej, Besara. Nej, Besara. Kolla pressen nu. Oj, vakna. Oj! Slå offside! Han är offside! Han är inte offside! Han täckte upp det ref! For fuck's sake! Fruktansvärt dåligt. Ja. Alltså det där är fruktansvärt av dåligt. Vasic. Ja, av Vasic. Ja. Ja. Horribelt. Får inte hända. Vad var det jag sa? Ice like a tiger.
Sen är det ju så här, men jag tror inte, jag vet inte, Vasic försöker liksom inte göra mål där, så det är... Nej, men det var ju tack vare offsiden. Ja. Kolla här. Det här är så, fan vad dåligt det är! Det är inte offside! Ja, det där, jo, det är. Nej, det är inte offside, Amala Jeb, det piskat i maten där, god ju båten. Fan, nu är jag spårat. Men det är bra content. För vi kommer bara reagera på första halvlek. Ja, det är liksom redan nu bestämt, är det, det kan jag säga. Nu är det spik. Vi har en podd att spela in och jag måste reagera här snabbt och få ut den. Ja, och jag ska ju spela FM, så att... just det. Jag säger, det är inte offside. Nej, det var fatta det. Var, och det blev två var det, nej, det var 3-2 var det för sig. Ja, men fatta där. Ja. Han tar emot den istället. Mm. Han bara, oh, what the fuck. Det hade också räckt med att trycka till bollen lite hårdare. Ja, han, ja just det, den. Just det, klassiker. Just det, den. Vad sa du? Det till och med var det fel spelare för Marcus Karlsson. Och för då river fram, han fick pass ner. Han fick bollen. Det blev väl mål bara för det. Ja. Hej, vilken bollkontroll han har. Han är helt fenomenal alltså. Jag älskar den här spelaren. Han är fan sämre än August Mikkelsen. Jag tror det var omöjligt. Ge upp nu. Hej! Skjut nästa gång, nej. Ja, nu är det ju där 1-14. Så det där inkluderar ju 14 omgångar. Och det här inkluderar 3 omgångar. Mm. Så att det finns ju viss relevans i det också, kan man ju påstå. Alltså, mellan omgång 8 och 11 var AIK bäst på det här. Ja, det är liksom... Nu stämmer inte det, men ni fattar vad vi försöker. Det där är jättebra. Men det är så här, om man isolerar några matcher i AIK, nu har inte de vunnit 2 raka i år, va? Jo, vi gjorde det nu. Ja, i början också. Ja, i början också, ja. Om man isolerar dem så är säkert AIK 1 i någonting också. Ja, men första 5 måste ju... Nordfält. Ja. Första 5 var Nordfält bäst. Ja. Det... Vad hände sen? Ja. Gör en sån statistik då! Alltså, jag fattar att man måste kolla senaste matcher. Ja, men det blir ju så jävla dumt. Ja, men då måste man också se motstånd. Ja, delvis det. Sen är det klart, man ska vinna mot alla. Ja. Det är viktigt. Ja, men det är så jävla less. Jag är så less på att höra. Ja, men fortfarande. Ja. Det, så är det. Ja, jag vet. Man måste liksom tala poäng. Men det är väldigt lätt att ta fram en sån statistik när det är liksom så, nu har de vunnit de 3 senaste, håller på att ta 4 raka nu. Mm. Det är klart som fan att de kommer ha bra statistik i de matcherna. Ja. Det säger ju sig självt. Jag tycker de spelar, de är, alltså när de har bollen offensivt, då är de riktigt bra. Ja, det är de faktiskt. Mittfältet och när BP kommer här, då ser det lite svajigt ut. Alltså. Mm. Mycket ytor. Ska vi glada att de inte möter bättre lag? Så är det. Nu är inte BP någon alltså, bacon-gäng riktigt så. De är inte kattpiss i mitten. De är eller inte? De är lite som Bayern, fast motsatsen offensivt. Ja, det ser man ju nu, det är lite dålig balans här, va? Då har de gjort 4 mål fram senaste 2 matcherna, men då har de mött BP, Halmstad och Göteborg. Ja, de har släppt in 2 mot Götet, va? 3. 4-3 blev det, just det. Just det. Just det. Otrolig match. Ja, jag hörde det. Såg inte det, men hörde att det var bra. Nej, jag såg inte heller. Rak kamera, det har jag tänkt på det. Och jättelångt. Ja, det här är inte bra. Det är typ som att han har gått på lunch eller någonting. Ja. Det är riktigt vad som händer. Så jätteäckligt ljus också. Ja. Det var inte mycket rätt där. Nej, det var bra röv. De står och kollar. Det var det de gjorde, eller? Ja. Ja. Backlinjen, BP. BP. Där, den där är ju så mycket bättre. Den där är ju jättefin. Men vad händer här? Och du ser ju. Jag får panik. Nej, jag får fan stress. Den här klacken går inte. Det är inte ens en klack. Han styr fram den och han styr fram den till Torre. Alltså, vad är det för försvar? Utropstecknet. Där stiger vi åt. Tack för att ni kollade. Glöm inte till att prenumerera. Klart. Mitt i poddinspelning ska ni veta. Ja, mitt i poddinspelning. 3-3. Vasic 2 mål. Med tanke på vad BP hade för liksom kontringslägen i det första halvleken. Mm. Så tycker inte jag att det är ologiskt att de gör 2 kassar. Nej, så det ju andra också sett ut. Och Bayern kanske inte har lika mycket. Ja, det är så va. Kom igen BP! 4-3. Vad det hade min thumbnail. 4-3. Jag skämtade till det med 4-3. Nej! Men jag tycker, alltså det här snackar vi lite om i podden också. Men sett hur matchen har sett ut. Bayern har haft sina lägen. Ja. Alltså, men det har fan BP också haft. Jag tycker om det jag sa ju det. De hade De hade halvlägen i hela första. Och Nikola, Bayern-sonen. Åh, kolla. Åh, nej! Nej, men det är inte sant att Hammar får göra någon. Fan, vad tråkigt. Eller Viktor, fan det var. Nej, lägg av. Inte han. Nej, inte Pinas långskott! Nej. Jag vill inte, tack. Inte Dahir långskott! Så nu... Nej. Men vad är det för pass? Sluta nu. Kan nej, sluta inte det där. Han slår ju ofta de där lite sköna mellan. Det får man verkligen ge dem.
Kan man det är Inkas PP, Inkas PP. Ja, det här är ingen offside. Det är också, alltså egentligen, vad är det för försvarsspel? Ja. De står ju alldeles för långt ifrån varandra, för fan, och Eriksson. Ja, vad är det för jävla match han gör? Han var ju jättebra hela första halvlek också. Det hade varit lite kul om det där var offside. Med tanke på att de fick ett offside felaktigt. När då? Ja, ah, just det, första är just det. Som vi såg. Ja. Ja, du såg. Men jag sa att det såg tveksamt ut, men du var väldigt säker. Är han delad skyttekung nu? 11. 11, det är fan så va? Kissen, nej, kissen 12. Åh, den där är jättelurig! Ah, fan, synd att han är lite för tung ibland alltså. Ja, fan, inte den där jävla Fredrik Hammar, kan vi strypa? Det är derby, han växlar upp då. Ja. Han är derbyspel, om inte han är derbyspel. Ja, just det, just det. Nu kommer han. Kallisi, Kallisi. Jag tänker mer på Evans Bortsjö. Alltså mannen, tänk dig kontringsytorna med Evans Bortsjö. Nej, nu. Fan, alltså, det är egentligen, varför satte vi på nu för? Det kan ju bara inte. Alltså hade BP gjort mål hade vi ändå kunnat gå in och bara, hej, hej, hej. Men nu ser du mig. Nej, nu kommer det. Kommer passa fram till Pinas som skjuter i. Kan ni säga något negativt om det där? Att det är jättedåligt avslut? Okej. Okay. Det där är fan tånagel. Han blockar ju den, va? Ja. Vilken jävla brytning. Vänta. Ja, det är en otrolig brytning. Ja, såja Jensen! Såja Jensen. Helt magiskt. Magiskt bra. Åh, vad bra. Fan, det är ju, vad är det sjunde gången till måste göra den här finten? Det var den som Harun Ibrahim gjorde hela tiden mot AIK. Ja, okej. Okay. Hela tiden gick vi på den. Ja, men du skulle inte ha spelat 90 varje spel. Nej. Nu då. Dallar du. Ah! Oh! Nej, jag tänker inte kommentera. Det är ingen idé. Ner, där ja. Ja, åh, vilken pass. Lira Vasic. Ja, det kommer kick. Aj, gud. En applåd för Arabien då. Ja. Och Johan Schälles också, fantastiskt. Oj, vilka matcher de är. Vilka matcher, och Montader kommer in. Och jävla matcher. Åh, han kommer avgöra. Ja, han gör mål. Det är så jävla, det är skrivet i sten för fan. Erabi har inte varit bra. Nej. Eller han var ju jävligt bra i pressen där. Och äcklade sig jävligt ner i hörnflaggan. Otrolig prestation. Hur kan jag glömma? Repris av den är räcklig idag. Vi måste liksom uppskatta hur fint det är. Ja, det är otroligt att en spelare i allsvenskan kan springa och kämpa. Alltså, helt, hur var han kvar? Hur kan inte skatterna se det där och bara in med honom i Real Madrid? Skönt att ha en sån spelar på bänken. Som kan skicka in som bara pressar. Går upp i vikten och så. Det där var ju sjukt. Det gjorde du med flit. Jävla äcklig alltså. Är det de där ljuden du gör alltså när du... Det är ingen kommentar. Just det, vet jag. Ingen kommentar. Men det är så här när någonting är... Det är liksom ganska nära. Ja. Okej. Okay. Nej men... Klipp! Han filmar! Ja, ja, ja! Så jag slår den! Evans! Ut! Kant! Kant! Ut på Evans, bror. Förpressad! Kant! Ut på Evans! Framför! Framför spel! Vad gör han? Men var det som gjorde den här dribblingen? Var det inte någon allsvenska som gjorde så här? Det var ett mål eller bara... Nej, en fint. Det ser ut som Anthony. Anthony! Oj. Jag fick kvällningar minst nu. Shit, vad jag har snett. Den här är ju... Ja. Okej. Det är ju vi kan spela upp när det är en tveksam straffsituation. Filma. Kom igen nu. Skjut och jättebra skott! Nej! Åh, jag har så mycket content där, Johan. Den här ska ut idag liksom. Hur fan ska jag hinna det? Såja! Det är bra, det är bättre än ingenting. Vilken position är han på? Ingen fri roll. Spring. Ett direktiv. 3-1. Nej, jag är inte ute och pressa! Åh, nej. Nu avgör han. Ja, nu är det klart. Ja, det är klart. Nu är det färdigt. Kalli. Bra. Sänk han. Men du kan inte gå... Vad är det? Det är så där jag försvarar. Och jag är skitdålig på att försvara. Nej. Åh. Evans, men vill bollen, ta tag Evans. I den och bara... Men, ja, du vet, Evans, han måste göra en hel planhalva för sig själv för att han ska göra någon bra. Just det. Ja. Ja, det är klart, det är kört. Ja, nu är det kört. Oj, oh! Jävla bortning. De vinner de här andra, det kommer ju fan. Bra boll! Oh! Nej, vad är det för press? Det får inte hända. Nej!
Och klart inte, det är fan, det här är vidrigt. Det här är jättejobbigt. Men också så här, får man med sig den här vinsten, då, mm, det är ju liksom ännu bättre än att vinna med 3-0. Ja. Det är det som är så jävla vidrigt. Ja. Och idag, först på den där snälla, rara människan. Ja, men det är först någon gång i ditt liv. Han har den, han har den. Han har den. Ja, den där, den där är otrolig. Taxi, alltså. Fantastisk. Bra. Den är fin också. Förfist. Så jobbar vi in ytterbacken här. Ja, det var ju det för inverterad löpning jag tar. Vad skön. Fett skön. Där, jag ser så mycket bakom där. Otroligt. Evans. Ayala! Hey! Han gör inte mycket rätt. Nej. Hur kan man ha fel sån? Det är ju sjukt. Åh, oh. Den alltså, där är just... Jag hatar inte bollar. Nej! Oh! Varför släpper du en sån jävla... Bra, huggan. Helt rätt. Nu åker vi. Åh, nu åker vi Evans. Nu åker vi Evans. Varför vänder du dit för? Du är störd. Han är helt... Han är så jävla dålig! Shit, vad dålig han har varit. Hammarby! Nikola! Bye. Mycket bra, mycket bra. Det vette fan är det. Ja, nu. Nu tog hon ju från tårna. Det är så här när man kollar målen. Ja, precis. Men fan, de hade ju... Defensivt var det ju väldigt obalanserat. Mm. Brian Hoppocker. Mm. Shit vad han kämpar. Otroligt, otroligt. Fullsatt eller... Det var väl 22-8? Ja, jag visste inte att Tele2 var tvungen 22 000. Nej, det var ändrat tror jag. Ja. Tydligen. Det är så mycket Hammarby också. Att vara så bra... Nu kommer den. Nu kommer den. Det är också lite mörkt att bli så här ändå ganska glad över ett poängtapp på BP för Bayern. Då har man liksom... Men det här är jättebra, Johan. Ja, det är det. Det är det. Alltså, de måste tappa poäng mot de här grabbarna. Ja, det måste de. Och speciellt när de har 3-1. Det är jävligt härligt. Jaha, bra snack. Oh, oj! Jävlar, han bara... Smyger han? Han smög så verkar in. Mm. Han är jättesugen att snacka med Nikola. Ja, verkligen. Jag förstår det. Det gör jag också. Han vill ha den där frillan. Vad är hemligheten? Vad är det du gör? Jag är ung. Pröva att tappa 25 år. Och spara ut. Vad fan tror du? Hur har du så långt hår? Ingen aning. Jag vet inte, vad hände? Herregud alltså. Ja, 12. Ja, fan vad vi sitter på facit. Ja, det är helt otroligt. Jävla överlägsna. Vad gör vi här? Jag dubbelkollar det. Det känns som att han var lite bänkad. Det där var jättestelt. Det var tur att jag missade det. Någonting. Där kommer hon också. Hej, Emily! Jag tycker att jag ser på. Tack för att ni kollade. Han startar bara 16 matcher. Tack för att ni kollade. Kolla in podden för helvete. Kolla in. Klart slut! Vilken fart han har haft! Jag är så jävla snabb! Jag har ju kollat på Premier League! Alltså han hade varit snabb där också!